Det är vår sista konsert för säsongen och vi har ett program för nästa säsong som kommer att ligga ute här. Så det kan ni ta till pausen. Det ska ligga ute 5 konserter nästa år också. Vi kan börja reklam för det på en gång. Hur ser dagordningen ut nu då? Jo, vi kommer att få börja spela och sen kör vi 2 stycken i programmet. Det är Gershwin, Strike Up the Band och Adagio ur det här Onedin-linjen temat Chachaturian. Och sen tar vi lite paus. Ni får sitta och ta paus och då tänder vi upp, kan ni läsa programmet. Det är ett väldigt fint program som Anders och Gunnar och några har gjort här. Jättefint. Så det måste ni ju läsa och då slipper vi prata om det. Då rullar vi in flygen, sen kör vi Rhapsody in Blue. Sen blir det paus, då är det fika och då är det en skolklass. Som klassen heter Hamilton och de är från Sjölins gymnasium som bjuder på fiken. Eller det kostar ju, men men det lär vara gott i alla fall. Jag har sett att jag har förhört mig. Det är bra. Ja, vi kan ju börja brinna. Det är ganska ovanligt, det händer inte ofta här. Men om det gör det så måste man gå ut, va? För det, annars brinner man ju inne. Så det är bättre att ta utgångarna här än att sitta kvar. Så där finns det en och där finns det en. Och man kan även gå där om det börjar brinna här. Störtbrinna på scenen. Vi springer ut bakvägen, vi som är här på scenen. För det är också en dörr där. Ja, något mer jag ska säga? Nej, nu ska jag bara hälsa Ann-Katrin. Välkommen in!